Hej! Idag har vi fyra punkter att behandla. Vi ska rita grafer till sinus x eller sinus at, beroende på vad vi vill kalla det. Cos x och cos t. Vi ska titta på sammansatta funktioner. Vad är det för något egentligen? Amplitud och medelvärdesförskjutning, som är två nya begrepp som vi relaterar till trigonometriska funktioner. Och två till begrepp, vinkelfrekvens och fasförskjutning, som också relaterar till trigonometriska funktioner. Den här biten dock, den är mest relaterad till när vi har tid här inne. Men samma verktyg för analys vi kommer få är att förstå hur det ser ut som vi tillämpar på tid, kommer vi också kunna använda det här, bara att vi kallar det lite andra saker. Men amplitud och medelvärdesförskjutning är konstanta namn, så att säga, oberoende om det är av x eller av t. Sen tidigare har vi sett att vi kan rita trigonometriska funktioner i enhetscirkeln, eller illustrera dem där. Vi kan definiera dem där faktiskt. Så när vi har en enhetscirkel som ser ut så här, vacker. Och så säger vi att det här är 1. Lite längre. Det är 1 där uppe. Och så här har vi också 1. Så har vi på vår x-axel här. Så är det här en enhetscirkel. Radien är 1 överallt. Och om radien är 1, så är den här sträckan 1 lång, så vet vi att ett helt varv runt är 2 pi. Det kan vi pröva genom att räkna ut omkretsen av en cirkel. Så kommer vi se att därifrån, där vi börjar, och ett helt varv runt är 2 pi. Då kan vi definiera sinus och cosinus på ett annat sätt. Vi kallar den här, inte av x, utan sinus av v. Så är det vinkeln v. Och så kallar vi den här sträckan, x-ledet här, den kallar vi cosinus av v. Så sinus av v och cosinus av v. Och så den punkten där då, kan alltså istället för xy, så kan vi kalla den cos v sin v. Så. Så det är x. Och här har vi y. Men det finns också andra sätt att illustrera de här funktionerna. Låt säga nu att vi har cosinus av x istället. Hur skulle vi rita den då? Jo, då kommer vi in på punkt 1. Nu ska vi se om jag kan få upp någon fiffig graf här. Försöka rita den ganska stor så att vi ser vad vi gör. Här har vi y. Och här uppe ser vi att 1 är. Så går vi ner hit. Lika lång sträcka från origo. Och så säger vi att här har vi minus 1. Ska jag ta och försöka rita någon sträckad linje här nu. Som illustrerar linjen y lika med 1. Räta linjen som har lutningen 0. Och här har vi rätt linje med lutningen 0 och m-värdet minus 1. Och så ska vi välja ut några x-värden. Och då tänker jag mig att det här är pi halva, det vi vanligtvis kallar, eller det vi ovanligtvis nu kallar 90 grader. Och här har vi pi. Här har vi 3 pi halva. Från det är 1 pi halva, så är det 2 pi halva, och då blir det 3 pi halva. Och här borta har vi 2 pi. Kan vi passa på att rita minus pi halva också. Nu har vi graderat den här. Och här i nu kan vi rita våra trigonometriska funktioner. Vi ska börja med sinus av x. Här x. Vi kan kalla det t också, beroende på om vi tittar på tid eller om vi tittar på något annat. Det spelar inte så stor roll egentligen. Så ska jag markera några punkter här som jag råkar på förhand veta är viktiga. Den, och så ska vi se här. Den är viktig också. Och så den. Så, nu ska jag rita in sinus här då. Och när vi är på noll. Sinus av 0 är ju 0,
Det kan vi se på enhetscirkeln här. Ska vi rita en liten bild här. Här ute är y-värdet 0. Så då måste sinus börja på 0. Sen kommer sinusvärdet att stiga. Och den kommer stiga snabbt i början, för då ökar y-värdet uppåt. Sen ökar inte y-värdet så mycket. Så den kommer stiga långsammare. Det kommer se ut någonting så. Till en början. Här från 0 till pi halva så når sinus 1. Sen går ju sinus ner. Och borta vid pi igen. Här borta. Så är ju sinus 0. För här borta är y-värdet 0. Och så kan vi fortsätta så här. Och vid 2 pi så är vi ju där vi börjar igen. Och så går den upp och bort här någonting. Det här är vår funktion sinus av x. Eller sinus av t, om vi skulle skriva t här nere. Cosinus av x ser ju ungefär likadan ut, men inte riktigt. Den börjar istället på 1 här. För att x-värdet är ju 1 här ute. Och så måste cosinus börja där. Men jag gillar att rita den likadan som sinus. Så jag ska börja här borta. Vid minus pi halva. Om vi börjar där och går tillbaka minus pi halva, då ser vi att då måste cosinusvärdet vara 0. Så den börjar här. Tar sin resa upp till 1. Och ner till pi halva. Och upp hit. Och upp dit. Och det här är cosinus av x. Eller cosinus av t, om vi skulle vilja skriva t där nere. Och så fortsätter den bort där. Nu då tänkte vi väl titta på, det är lite trångt här men det gör ingenting. Om vi tittar på den här punkten som är här borta, som är en topp på cosinus x, och så följer vi den bort till en annan topp, hit bort. Då har den här sträckan ett namn, och det är det vi kallar perioden, va? För det har vi sagt innan, just det, ja, det är därför vi skriver så här plus 360 n eller n gånger 360 eller n gånger 2 pi när vi löser trigonometriska ekvationer. Det är för att vi får samma värde 2 pi bort. Så från 0 till 2 pi så har vi samma värde igen. Och ofta när vi har x här då så kallar vi den här sträckan hit bort. Den kallar vi för våglängd. Man kan se det här som en våg. Våglängd som vi brukar skriva med den här bokstaven lambda. Om istället x är lika med t så kallar vi den för periodtid. Och då skriver vi den med stora t. Stora t används för periodtid eller för omloppstid. Det måste ju inte vara från en topp till en topp. Det kan ju lika gärna vara från en botten till en botten här nere. Så den här biten. Ska vi se att jag gjorde det? Nej, här borta. Den är fel. Så den här biten. Från två likadana punkter egentligen. Och det viktiga är att tänka man, ja men den punkten är likadan. Ja, fast här är inte derivatan samma. Om derivatan är samma och lutningen är samma. Typ här. Och dit bort. Då är den här en periodtid. Och den är lika lång som den. Och vi kan alltid hitta två sådana här punkter. För går vi upp här så följer vi den dit. Och så går vi ner här. Så då någonting, va? Så att den här liksom sträckan som går här längs funktionen. Den är lika stor hela tiden. Så då säger vi att den är konstant. Man kan såklart rita funktionen där den inte är det. Men det kommer inte vi göra. Vi kommer titta på konstanta periodtider. Och så. Det blir lite jobbigt annars. Så det här är ett sätt vi kan rita sinus och cosinus på i ett koordinatsystem med x och y utan att använda enhetscirkel. Och då ser vi att det blir en så här fin våg. Så här. Nu ska vi titta på sammansatta funktioner. Två. Vad är det för något? Ja, en sammansatt funktion är, kan man säga, en kombination av flera funktioner samtidigt. Och då kan man säga, men är det inte det en funktion? Jo, det är ju en funktion. Men det är ett kraftfullt sätt att se det på. Om man vet mycket om en typ av en funktion så kan man se, om man sätter ihop de här båda typerna av funktioner, vad får vi då? Då ska vi börja
man definierar en funktion och då kallar vi ena funktionen f av t och så kallar vi den andra g av t. En sammansättning av de här två kan se ut på två sätt. Vi kan ha f av g av t eller g av f av t. Oj, jag håller på att glömma en parentes här. Får vi inte göra. Så f av g av t är en sammansättning och g av f av t är en annan. Om vi nu då säger att f av t är lika med ax plus d så är det här en rät linje. Det där känner vi igen som k-värdet och det känner vi igen som m-värdet. Det spelar ingen roll vilka bokstäver vi använder. För vi använder vilka bokstäver vi vill, va? Och så har vi vår funktion g. G av t. Nu kommer det lite nya symboler här som vi kanske inte har sett innan. Det är lilla omega. Så omega t plus phi. Hur uttalar man detta då? Ja, jag uttalar det typ så här. Omega. Och den uttalar jag som phi. Men egentligen så skriver man väl det så här. Och den här så där. Och det är två symboler från det grekiska alfabetet. I alla fall, det kanske inte är det som används idag. Men kanske ett gammalt grekiskt alfabet. Eller så är det ett nytt, jag vet inte. Hur som helst, det är omega och det är phi. Och det här är också en rät linje. Va? Det där är k-värdet och det där är m-värdet. Så om vi nu ska titta på f av g av t, vad blir det då? Jo, då är f av g av t. Stoppar vi in g av t i vår funktion f, då får vi a. Och så stoppar vi in g av t här, får vi omega t plus phi plus d. Så ser den ut. Så kan vi göra. Oj. Nu blir det fel här. Vi får sudda den. G av f av t. Då stoppar vi in f av t i g av t istället. Och då får vi omega ax plus d plus phi. Så det här är en sammansättning av funktioner. Man kan säga en kedja av funktioner och i detta fallet är det två stycken då. Men det heter sammansättning, en sammansatt funktion i det här. Varför behöver vi kunna det här nu då? Jo, det finns ju såklart en anledning till detta. Ska vi se om vi får plats på den här rutan så slipper vi byta papper. Då tittar vi på den första biten här. Vad händer då om vi har en sammansättning av vår funktion f, den här, och sinus, ta sinus av t. Vad händer då? Ja, jo, då skriver vi bara in istället för, om du skriver x här, då skriver jag t där. Så istället för det t så skriver jag sinus av t. Då får vi a sinus av t plus d. Och vi vet ju väldigt mycket om räta linjer sedan innan och vi vet nu förhoppningsvis ganska mycket om sinus. Vet vi då någonting om den här sammansättningen? Tanken är att vi ska försöka ta reda lite på det. Men ska vi visa den andra sammansättningen också? Vi kan också ha den här sammansättningen. Sinus av g av t. Den här ska vi också titta mer på. Då kommer den att se ut så här. Sinus omega t plus phi. Sen kan vi titta på sammansättningen av båda de här. Hur blir det då? Jo, då blir det f av sin av g av t. Och då får vi byta rad där. Då blir det en a sinus omega t plus phi plus d. Så det är den här typen av funktioner vi ska lära oss mer om nu. Men vi kommer börja med den här biten nu. Och det kallar vi amplitud. Och det kallar vi medelvärdesförskjutning. Eller förskjutning i led. Jag kallar det medelvärdesförskjutning i alla fall.
Så då tar vi och gör det. Så ska vi göra en definition för amplitud och en för medelvärdesförskjutning. Så. Så då är vi på punkt 3. Om I är en sinusfunktion eller en kosinusfunktion eller så gäller. Nu kommer då definition amplitud. Och amplituden säger vi är I max minus I min delat på 2. Så det är amplituden och så ska vi försöka förklara den lite också. Sen har vi medelvärdesförskjutning också. Definition medelvärdesförskjutning. Och den har vi valt att kalla D. Och den är I max plus I min delat på 2. Vi ska försöka förklara de här och hur vi kan se dem i bilder och så. Hej James förresten. Ja, jag kan inte, du märker att jag spelar in film nu. Men vi snackar senare. Ursäkta mig, min inneboende kom hem. Nu ska vi se här. Ja, vi ska försöka lite, försöka grafiskt förklara de här. Hur vi kan tänka och hur saker och ting ser ut och så. Så att jag river väl av den här sidan och sparar den till senare. Ska vi försöka rita en fiffig bild här nu. Då går vi in i vårt koordinatsystem. Och så ska jag rita med en tänkt linje här. Den linjen. Och så kan vi tänka oss att vi har någon sinus. Vi säger sinusfunktion. Vi gör allt inom sinus så blir det käckt. Och så sätter vi tid där nere. Då skulle vi kunna ha en sinusfunktion som ser ut så där. Så kan den gå. Och nu kommer ju därifrån till dit kommer ju vara det vi kallar periodtid. Den kommer vara 2π. Och så ska vi försöka illustrera var vi kan se amplituden och så. Vi sa ju sen innan att amplituden är Imax minus Imin delat på 2. Och Imax, här har vi ett Imax och där har vi ett Imin, va? Och det ska ju vara skillnaden mellan de här värdena. Så Imax är ju den där och Imin är ju den där. Och skillnaden mellan dem, vi kan tänka oss att vi kan flytta den där biten dit ut. Så där. Det är ju den här sträckan. Och den linjen vi har ritat här i mitten nu, den säger vi är precis mitt emellan. Så att då måste den här biten vara Imax minus Imin genom 2 och det kallar vi amplitud. Vi kan också välja att se den där som amplitud då. Men någon av dem är det vi kallar amplitud. Från den här tänkta linjen som går i mitten. Så Imax minus Imin, då har vi därifrån till dit kvar. För om vi har Imax och så tar vi bort det minsta Y-värdet. Då har vi den här sträckan kvar och så delar vi den på 2. Då har vi amplituden där eller där. För då är den här sträckan 2 amplituder. Så den här brukar jag välja att se som amplituden när jag tänker grafiskt. Vi ska försöka argumentera för att den här linjen, den här sträckade linjen som går här i, det är det vi kallar D. Det vi kallar vår medelvärdesförskjutning. Vi kan argumentera utifrån det utefter vi har definierat amplituden. Men vi behöver ändå en definition på detta. Men vi kan titta nu och se vad vi vet om denna linjen. Ja, hur ska vi göra detta nu då? Jo, vi sa ju det att medelvärdesförskjutningen är Imax plus Imin genom 2. Vart hamnar vi då? Ja, det gör ju inte så mycket klokare kanske. Men däremot vet vi att den linjen som är här,
den här sträckan. Det är ju samma sak som den här höjden. Vi argumenterar ju för att det här är det nu. Så vi ska se om vi försöker hitta det. Då börjar vi med någon lite förenklingar här. Så ska vi se vart vi kommer någonstans. Om vi tänker oss att vi tar det här värdet som är där ute. Kallar vi Imax. Om vi tänker oss att vi tar bort amplituden. Då hamnar vi ju här nere. Så det maximala värdet minus amplituden. Ska se vad det är. Imax minus amplituden. Det är ju lika med Imax minus. Imax minus i min genom 2. Om vi förlänger den. Då har vi 2 Imax. Halva. Så sätter vi dem på samma bråksäck. Minus Imax. Plus i min. För att om vi har minus där, det blir minus minus, det blir plus, va? Så blir minus plus och det blir negativt. Så den här blir positiv om vi väljer att multiplicera in den här minus ettan som står där, minus ett, minus ett. Och då har vi 2 Imax och så tar vi bort den Imax, då har vi bara en Imax kvar. Så då får vi Imax plus i min inom 2. Så nu kan vi i alla fall argumentera för att den här linjen är det vi kallar medelvärdesförskjutning då. Och det kallar vi det. Så nu vet vi lite mer om medelvärdesförskjutning och amplitud. Nu ska vi gå vidare till vinkelfrekvens och fasförskjutning. Och definition vinkelfrekvens. Då använder vi den här grekiska bokstaven omega. Och den skriver vi så. Och den är lika med 2 pi genom periodtid. Vi använder alltid radianer nu så det kommer bli 2 pi här. Och öva på det att alltid använda radianer så blir det inga konstigheter senare. Så det här är vår definition av vinkelfrekvens. Och definition av fasförskjutning. Definitionen av fasförskjutning är Fi är lika med delta t gånger omega. Och det är det som gör fasförskjutningen lite svårare. För fasförskjutningen beror på omega och vice versa. Och den här delta t kommer vi börja förklara. Vad är det här? Vad? Och det ska vi försöka göra lite senare. Men vi börjar med den här nu, den vinkelfrekvensen. Ska vi se om vi kan få ut något vettigt ur det. Som vi kommer ihåg nu, för bara någon sekund sedan, så är ju vinkelfrekvensen 2 pi genom periodtiden. Och vi ska försöka rita en sinusfunktion här nu som så vi kan illustrera hur den här fungerar. Ska vi göra några exempel. Har vi i och så har vi t där. Då ritar vi en vanlig sinusfunktion. Här. Den har ser ut någonting sånt. Den har amplituden 1. Den har medelvärdesförskjutningen 0. Och den har vinkelfrekvensen 1. Så det här är 1 gånger sinus 1 gånger t plus 0 plus 0. Och det skriver vi i vanliga fall som sinus av t. Så amplituden på den här är 1. Vinkelfrekvensen är 1. Fasförskjutningen är 0 och medelvärdesförskjutningen är 0. Och då skriver jag den så som sinus av t. Vad händer nu om vi ritar en sinusfunktion som är större vinkelfrekvens? Jo, om den har dubbelt så stor vinkelfrekvens, då kommer den svänga dubbelt så ofta. Så istället för pi halva så blir det pi fjärdedelar här. Så då kommer den se ut ungefär så här. Något sånt kommer den gå. Och så kan man tänka sig att det fortsätter här.
Det här är sinus av 2t. Och om vi ska rita en som har hälften så stor vinkelfrekvens, då kommer den gå så där istället. Då kommer det ta dubbelt så lång tid att komma dit bort. Så kommer vi ner här sen. Det här är sinus av t halva. Eller en halv gånger t. 0,5 gånger t. Så att det beror på hur snabbt den svänger så här. Det är därför man kallar det vinkelfrekvens då. Frekvensen med vinkelsvängningarna. Ja, man kan välja att se det på många olika sätt. Men nu har vi illustrerat vinkelfrekvensen med ett enkelt exempel. Notera nu att alla de här har ju fortfarande amplituden 1. För att därifrån till dit är det 1. Därifrån till dit är det 1. Och därifrån till dit är det 1. Och nu ska vi titta lite på fasförskjutningen istället. Och det som gör fasförskjutningen lite svårare är att man måste nästan relatera det till en annan mer känd sinusfunktion. Ska vi se här. Försöker jag rita en vanlig sinusfunktion här. Det här är en vanlig. Vi kallar den sinus av t. Och så ska vi rita en som är fasförskjuten. Och för enkelhetens skull så säger vi att den har samma period och samma medelvärdesförskjutning. Så vi tänker oss att vi har en sinusfunktion här som vi förskjuter minus fi. Och då ritar vi den så där. Något sånt. Den här sträckan då, i förhållande till en vanlig sinusfunktion, eller en sinusfunktion som har samma amplitud som den, så är den här sträckan, kallar vi delta t. Och nu har vi lagt fram den här funktionen minus fi framåt. Man får bara tänka tvärtom. Det går att förklara detta, men tänk bara tvärtom. Om den går fram något i x-led så blir det minus. Så den funktionen vi har här, det är sinus av t. Vi kan väl skriva min, men det spelar ingen, jag skriver minus fi nu bara för det. Det är sinus av t minus fi. Och då kan man fråga sig, vad har den här delta t med det att göra? Jo, om omega är lika med 1, så är delta t lika med fi. Och delta t är alltså förhållande till en sinusfunktion, den här vanliga sinusfunktionen, som har samma amplitud och samma medelvärdesförskjutning som den. Och det har ju den. Den har amplituden 1 och det har den här också. Den har medelvärdesförskjutningen 0 och det har den där också. Så då jämför man med en annan sinusfunktion som är av samma slag då. Och den här delta t här, ibland kanske man kan läsa av den, ibland vet man hur långt det är där från en topp till en topp till exempel. Eller från två likadana punkter egentligen. Här har vi också delta t. Och om det är nu så enkelt att omega är lika med 1 så kommer delta t och fi vara samma. Men det är ju inte alltid så. Ibland har vi en fas, ibland har vi en vinkelfrekvens också och då kommer fasförskjutningen ändras. Som vi såg innan så är ju fi lika med delta t gånger det här omega. Så det betyder att det vi läser av här, det är ju egentligen fi dividerat med omega. Så om omega är 2 så kommer den här bara se ut att vara 45 grader till exempel. Men den där kommer vara 90 grader. För 90 delat på 2 är 45. Så att det finns ett samband mellan de här då. Och det måste man ta i beräkning också. Så delta t är det vi kan läsa av i grafen i förhållande till en vanlig sinusfunktion som har samma amplitud och samma medelvärdesförskjutning. Och fi är det vi skriver här inne då. Och så får vi bara tänka tvärtom. Om vi flyttar den framåt så blir det negativt. Och flyttar vi den bakåt så blir det positivt. Och då kan man tänka sig varför då? Varför är det tvärtom där? Varför är det inte plus när vi går framåt och minus när vi går bakåt? Jo, det är för att vi ska komma till samma värde här, för att vi ska kunna komma upp till 1, så måste vi ha fi grader mer på t. T måste vara fi grader större
för att nå dit. Och det ser vi där, annars så kommer vi inte till samma värde. Va? Vi kan pröva. Exempel. Sinus av pi halva, det är lika med 1. Sinus av pi halva plus fi minus fi, det är också lika med 1. Så vi måste lägga till fi för att komma dit vi ska. Och därför blir det tvärtom. Eller det är ett sätt att se det på i alla fall. Och det var allt för nu. Och det här kan man behöva öva en hel del på, men det finns ganska bra uppgifter i boken till detta. Jag vet inte om de har såna här definitioner. Definitionen av en definition av amplitud och medelvärdesförskjutning. Oj, nu var det det här pappret jag använde. Det var mitt kladd innan. Här, om vi har definition av amplitud så där. Eller medelvärdesförskjutning så där. Jag vet inte om de har med de här till exempel, men jag tycker de är bra. De kommer inte stå i formelsamlingen heller. Finns ej i formelbladet, menar jag. Förhoppningsvis finns de i formelsamlingen, och det gäller den det här också då. Och det gäller också de vi hade på sidorna innan här. Här finns inte heller i formelbladet. Men så det kan vara bra att lära sig de här utan till och förstå vad alla de här symbolerna betyder. Tack så mycket.